Välkomna till Falustudion. Är det här den sista helt svenska Saaben? Ja, mycket tyder i varje fall på det. Samarbetet med General Motors blir allt mer omfattande och i dagarna aviserar Saab och Opel att man slår ihop sina återförsäljarnät. Och det betyder att 100 Saab och Opel-handlare ska bort. Anledningen är förstås krisen inom bilindustrin. Och mot den bakgrunden är det förstås oerhört viktigt för Saab att man lyckas med just den här bilen. Men frågan är, ska man då se det här som en helt ny modell av Saab 9000? Ja, egentligen inte. De har visserligen gjort en del förändringar på hjulupphängningssidan som gör att den går lite tystare och behagligare. Men annars är de stora nyheterna här i fronten. Hela fronten är mycket lägre. Ny huv, nya skärmar, ny stötfångare, ny grill och nya strålkastare. Och det är faktiskt två strålkastare på varje sida. Ett för helljus och ett för halvljus. Och trots att själva ljusöppningen har blivit mycket lägre så har man faktiskt med de här strålkastarna fått mer ljus än tidigare. Det här med den låga fronten, ja, det ska framförallt ge bättre egenskaper i högfart. Och man kan naturligtvis tvista om det är så värdefullt för oss med 90 och 100 här hemma, 110 på motorväg. Men det är klart, på frifartens autobahn, då är det ju en fördel. Bilen blir nämligen mycket stabilare i höga farter. Men annars har vi också en del förändringar här bak, och då talar vi om den så kallade C-stolpen. Man säger ju A, B och C-stolpen, det är de som bär upp taket. Och den här C-stolpen har blivit mycket, mycket kraftigare. Samtidigt har de gjort om hela bakpartiet, en större bakruta och en ganska fiffig lösning av det här höga bromsljuset. Det sitter väldigt högt så att föraren inte får någon sikt skymd av en lampa här i bakrutan. Ja, sen har man också gjort en ljusramp här bak och tagit bort de här separata bakljusen som fanns tidigare. Visst är det en hel del nyheter, men det är också en del fusk. Det här som ser ut som riktiga lättmetallfälgar, det är faktiskt bara plast. I trafik har Saab alltid varit utmärkt, och i det fallet den nya 9000 CS inget undantag. Och det märks inte minst i undanmanöverbanan. Här går vi in med 65 km i timmen och det är inga som helst problem när bilen är tom. Så lastar vi bilen till maxlast och fördelar lasten i bagageutrymmet och in i bilen. Samma ingångsfart 65. Och även nu med full last ett perfekt väguppträdande. På hala, svårkörda grusvägar är Saab en fröjd att hantera. Den växer så att säga med uppgiften ju värre och sämre vägarna är. Det är en mycket lättkörd bil som helt följer förarens önskningar och gör vad den blir tillsagd utan att själv hitta på några underligheter i väguppträdandet. Det är faktiskt en riktig körupplevelse. Interiören är mycket komfortabel. Stolarna fram är utmärkta med lagom skålning i ryggstödet. Och i baksätet så sitter även den som är långbent komfortabelt. Nackskydd och mittarmstöd är standard. Förarmiljön är bekväm, lättjobbad och ger snabb information precis som det ska vara. Men det här är en dum grej. Det finns ingen tryckknapp på bakluckan för att kunna öppna den utifrån. Det tycker Saab inte behövs. Luckan ska istället öppnas inifrån via en knapp. Nåja, bagageutrymmet är i alla fall väldigt rymligt. Saaben gapar som en, ska vi säga, finlandsfärja och sväljer 4 stora och 5 små resväskor lätt. Ryggstödet kan fällas helt eller delat. Interiörmåtten är mycket bra. Saabens innerutrymmen slår lätt många betydligt större bilar och särskilt gott om plats är det huvudutrymmet bak. Ja, då är det dags att summera den första avdelningen i testet som heter i trafik. Och där blir det full pott för nya Saaben, det vill säga 5 rattar. Och varför då? Jo, det finns väl knappast någon bil på den svenska marknaden som är så behaglig att köra som just Saaben. Vare sig det är vinter eller sommar, vare sig den är lastad eller körs tom. Dessutom är interiörmåtten mycket generösa och dessutom har den ett stort rymligt bagageutrymme. Och skulle man vilja köra husvagn så går det också bra. Full pott alltså. Och så går vi över till teknik och då är det ju alltid kul att titta under skalet. Och då är det bara att konstatera att Saab har mycket av intressant teknik. Det här är själva grundkonceptet, en tvärställd fyrcylindrig motor fram och framhjulsdrift. Och den fyrcylindriga motorn, den har en volym av 2,3 liter, den har 4 ventiler per cylinder och effekten är 150 hästar. Under den här röda täckpanelen så hittar vi Saabs världsberömda tändsystem som både ökar driftsäkerheten och effektiviteten. Så här skakprovar Saab bilarna vid fabriken. Och så här gör Trafikmagasinet. Vi har en egen skakbana, det vill säga en svensk källskottsväg i bedrövligt skick. Men den vägen klarar den här Saaben med glans.
Och det är just den enkla och fina chassitekniken som har gett Saab de här fina köregenskaperna. Saaben är nämligen inte något finsnickeri av det allra senaste som modern bilteknik kan erbjuda. Ja, möjligen med undantag av motorn som är mycket smart. Så smart att den redan idag kan köras på andra bränslen än bensin. Chassit är väl närmast lite gammaldags, men det visar också att gammal fin teknik som är bra gjord mycket väl räcker till mot det mest tänkbara moderna. Men mer än tre rattar blir det förstås inte. Och så är vi inne på det där med ekonomi. Billigaste versionen av nya 9000 CS kostar 188,3. Då har den en 2 liters motor på 130 hästar. Men den här modellen som vi har testat, 2,316, den har ett grundpris på hela 200 300 kronor. Till det finns ett utrustningspaket för 14,4. För att vara en så pass stor bil som Saab 9000 CS så är 0,96 en hygglig bränsleförbrukningssiffra. Det är också bra att motorn kan köras på 91 oktan i bensin. I årsmodell 92 så har Saab ökat serviceintervallerna till 2000 mil istället för som tidigare 1000, och det betyder lägre servicekostnader. Men reservdelspriserna är rätt höga. På 47 plats på en lista av 50 ligger de enligt Motormännens prisundersökning, och någon gör det självbil är det inte heller särskilt lyckad som. Trots olika garantiknep så har Saab-handlaren inte riktigt lyckats få upp andrahandsvärdet. För äldre bilar av 9000 så är det rätt lågt, för nyare högre än man tror. När det gäller ekonomin så får Saab 9000 tre rattar. Och det beror på att vi tycker att priset inte är särskilt konkurrenskraftigt. Visserligen finns det en sneakmodell alltså som är väldigt lågt utrustad. Men ska man ha den utrustningen som kan fås på 9000, ja då kostar den en bra bit över 200 000. Och det är mycket pengar det. Bensinförbrukningen är heller inte särskilt låg. Den är 0,96 enligt Konsumentverkets riktlinjer, och det är för all del under liten, men det är ju inte supersnålt direkt. Att serviceintervallerna är 2000 mil numera, det är däremot bra. Det gör det billigare att äga den. Men sen har vi det där med andrahandsvärdet, och det är väl lite si och så kan man säga, lite mittemellan. Så därför blir det också betyget mittemellan, tre rattar. Säkerheten har alltid varit bra hos Saab. Och det gäller också den nya CS-modellen. Det är bakpartiet som är förstärkt, bland annat genom en kraftigare C-stolpe, det ser vi till höger här i bild. Men också sidokrockskyddet är förstärkt ordentligt. Och därmed klarar Saab redan nu kommande amerikanska säkerhetskrav för sidokrockar. Krockkrafterna tas upp i mittstolpen samt i golvet. Runt om åkande så finns en skyddande förstärkningsbur, och den kompletteras av skyddsbalkar i dörrarna. Barnsäkerheten också är bra, det är inga problem att montera barnstol varken fram eller bak. Och så ska vi ta ett par exempel på bra inre säkerhet. Här nere vid golvet under framstolarna har Saab rundat till kanten så man inte ska skada vristerna. Det finns heller inga vassa kanter i stolsryggen som kan skada knäna. Det är bra. Övre bältesinfästningen, ja den är numera justerbar. Det är en enkel och lätt jobbad lösning. Och det inre avståndet till islagsytor är mycket bra. Det är något som minskar risken för skador. Om någon bil ska kallas miljövänlig så lär det nog bli Saab 9000. Motorn kan köras på alternativa bränslen. Avgasreningen är klimatanpassad för lägre utsläpp. Koppling och bromsar saknar asbest. Kupéluftfilter finns. Plus att man använder numera inte freon i luftkonditioneringen. Det används heller inte freon när man tillverkar dynor och säten. Och dessutom så är alla plaster i bilen märkta för att kunna återanvändas. Ja, det blir fyra rattar för säkerhet och miljö. För så mycket högre än vad Saab idag står kan man inte komma med säkerhet, både aktiv och passiv, samt vänlighet mot miljön, med dagens bilteknik i varje fall. Garanti och utrustning, ja där blir det faktiskt bara två rattar. Och det beror på att Saab har 1 års fabriksgaranti, 3 års vagnskada och 6 års rostskydd. Mer har man inte i garantiåtaganden, och det tycker vi är svagt, för det finns många konkurrenter som har betydligt mer omfattande garantipaket. Och när det sen kommer till utrustning så finns det som standard på alla 92 års Saabar ABS-bromsar, och det är mycket bra. Men annars är det inte så mycket mera. Men det finns mycket utrustning att erbjuda, och jag har en lista på en del av det här. Det finns ett utrustningspaket med farthållare och luftkonditionering för 14,4. Det finns exempelvis en airbag som sitter på den här bilen. Det kostar 10,5. Men då får man förstås ingen justering av ratten, och det är lite tokigt. Men räknar man ihop allt vad Saab kan erbjuda av olika utrustningsgrejer så blir det faktiskt en bit över 235 000. Och det är mycket pengar det.
Så är det dags för att summera hela testet. I trafik där blir det 5 rattar, det är ett toppbetyg. Det är nämligen så att väldigt få bilar kan konkurrera med Saab 9000 om total användbarhet, komfort, praktiska lösningar för de åkande plus utmärkta köregenskaper vare sig det är vinter eller sommar. Teknik då? Ja, där blir det 3 rattar. Visst finns det mycket av teknik i Saab 9000, men den är inte riktigt så modern att det blir toppbetyg. Men det betyder å andra sidan inte att tekniken är dålig, bara att det finns modernare exempel. I den ekonomiska bedömningen så blir det också 3 rattar. Lite mitt emellan skulle man väl kunna säga. Bland annat tycker vi nog att priset ligger i högsta laget. Säkerheten hos 9000 är mycket hög och därför blir det 4 rattar. Och vet du om att du ska krocka, ja då ska du välja en Saab 9000. 9000 är också mycket snäll mot miljön. Garantier och utrustning, det blir inte mer än 2 rattar. Saab har bara gjort sin plikt när det gäller garantier och inte tagit in något extra. Det är svagt. Totalt blir det 17 rattar. Det blir en ratt mindre än Volvo 850 som är en normbil i den här klassen. Ja, det här är ett resultat som vi ska kommentera och vi ska jämföra med vad vi sa om Volvo 850 i vårt förra program. Och tittar vi då på första rubriken som är trafik. Där fick Volvo en 4 medan Saab fick full pott. Ja, det är riktigt. Och det hänger ihop med att Saaben tycker vi väl är lite mer, ska vi säga, användbar. Den är alltså större inuti, den har ett väldigt fint bagageutrymme. Och det här med i trafik, det är ju att handha bilen, att använda den som en bil i vardagstrafik så att säga. Och då tycker vi nog att Saaben är betydligt bättre än Volvo i det avseendet. Och det blir alltså full pott för Saaben och bara en 4 för Volvo. Nästa rubrik, teknik. Där hade Volvo full pott en 5, men bara 3 för Saab. Och det är väl lite märkligt. Ja, det är väl många som tycker att Saab har gjort sig kända genom åren för att vara en tekniskt högstående bil, och det är den. Men samtidigt så är den väldigt enkelt byggd. Och tittar vi på tekniken under skalet på 850 på Volvo alltså, så är den faktiskt mer avancerad, särskilt bakaxeln, men också framvagnen är betydligt mer avancerad än Saaben. Så därför blir det betyget också logiskt. En 3 är alltså inget jättehögt betyg för ekonomin. Nej, men det här är ju bilar som ligger i en väldigt hög prisklass och vi tycker nog att de har kommit lite för högt i pris. Va? Och det gör att det kostar också lite mer att åka i de här än att åka i billigare bilar. Och det hör absolut till ekonomin och mer än en 3, det kan det inte bli. På säkerheten blev det 4 och då kan man ju undra, Volvo är ju en modernare bil, borde inte den ha legat högre i förhållande till Saaben? Ja, kan man väl tänka, men Saaben är alltså rymligare inuti och det är också en säkerhetsfaktor som man ska ta hänsyn till. Ju längre man har till så att säga islagsytor inuti bilen, ju bättre är det. Men båda bilarna har en mycket, mycket hög säkerhet och så mycket högre kan man nästan inte komma. Då måste det bli, ska vi säga, en idiotsäker bil och den finns inte idag. Sista rubriken då, garanti och utrustning. Där har både Volvo och Saab en 2, nästan bottennapp kan man väl säga. Ja, det kan man säga och jag tycker också att det är lite bottennapp att på såna här dyra bilar inte ha ett mer omfattande garantipaket. Kommer man upp i närheten av 200 000 så tycker jag nog att man kan kräva det av bilarna. Någon slags, ska vi säga, totalsäkerhet att det ska fungera, för det ska det göra när man har betalt så mycket pengar. Men varför har man då inte det? Jag menar, Volvo i USA har ett väldigt fint och generöst garantipaket och Saab har det här i Sverige på de amerikanska GM-bilar man säljer. Varför ger inte Saab samma skydd på garantiskydd på sina egna bilar? Ja, det kan man väl undra.